Ribbart. Och han gör ju väldigt bra första ingripande. Strålande till och med. Mats Rubart, Lagerlöf. Oj, vilket spel. Alltså helt fantastiskt anfallsspel. Och det är ju Mats Rubart som ligger bakom det hela då. Men, vilket inhopp. Avslutningen är där med tillbakaspel och det var helt suveränt. Ja, det var en upprullning som heter duga.